Det här är vår Glass Cleaner Plus. Eh, precis som det låter. En effektiv fönsterputs. Eh, som enkelt tar bort eh, fett, feta ytor, eh, smuts, nikotinbeläggningar och annat eh, från rutorna väldigt fort. Så man behöver inte jobba ihjäl sig. Fördelen är att den här är safe på alla material, inklusive solfilm. Då. Så att egentligen bara jobba på rutan, torka av det, klart. Den ger heller inga streakings, den är helt streakfri. Det finns 1-liters, 5-liters och 25-liters.